sitter nu utanför min gate här. Och så jag hade problem att komma igenom med check-in och ja, check-in snarare. För syns det här att jag har sjukt mycket grejer med mig. Och jag hade övervikt redan från början, men jag kom igenom faktiskt med typ ett halvt kilo. Så var waitstand, check-in där, så det är skönt det. Så nu är det 1,5 timme till planen går. Reykjavik. Se dig då. En sak jag inser att man kan inte rita på amerikaner och när det gäller gator. För när jag åkte hit så bytte jag gate bara från New York till Minneapolis 3 gånger. Och nu kan jag sitta ner i 10 minuter. Jag har redan bytt gate. Kör på en bit av 3 gånger nu här. Hur är det? Nästa, Island. Vi har resa igen. Vad går nästa stopp i Norrland. Äntligen har vi till Stockholm. Helt förstörd. Helt fint grej. Så det kommer inte ha några dagar innan. Helt redo att göra. Det är lugnt. Det här med värme var inte konstigt. 25 grader. Helt okej. They see me rolling. They hating. Patrolling and trying to catch me riding dirty. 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 My music's so loud. I'm swinging. They hoping that they gon' catch me riding dirty. Trying to catch me riding dirty. På väg hem nu. Jag lämnar Anton på kalas. Ska hem och ta det lugnt ett tag nu innan. Sväg till Munkan och käka lite. Med att mina föräldrar inte är hemma, så jag är ensam hemma tills imorgon. Ledsamt. Sitter här och redigerar lite. Ja, sen vi kom hem så satt Anton och jag spelade lite Minecraft tillsammans. Han satt och käkade lite popcorn och godis och så. Men ja, det är bara minst lite. Så nu har han gått och lagt sig. Så sitter jag här och redigerar upp lite. Ja, satt och kollade på... jag vet inte vad det var. Bayern... Dortmund i alla fall. Jag vet inte vad det var för... Jag antar att det var tyska cupen och så här. Ja, så det är tråkigt att Robben gjorde mål. Men ja, sånt händer. Sen, ja, sen är det bara en massa skit på tv, i princip. Men det är väl så tv är nu för tiden. Vi ses nästa vlogg, så till dess. CJ signing out. Peace. Clip.